Kändisen. Nej men oj, du blev mitt första ord på min blogg någonsin. Vem är det som säger så? Just det, Abbe med nyckeln. Den där klistrar ju bilder sen. I alla fall, jag heter Gabriella. Men alla kallar mig Ella för att mina vänner är lata och mitt namn är långt. Och jag hade tänkt att blogga lite av mig själv, of course. Eller heter det blogga när man videobloggar? Stört samma. Jag är väldigt otsatt människa som ska bara blogga hur mitt liv som kommenter är. Så jag kommer prata lite om skojiga kommentsupplevelser, vilka kommentar jag ska gå på och vilka karaktärer jag ska cosplaya. Just det, jag är en cosplayare, så är det. Och där kommer ju fågeln satsa på mitt huvud. Kaka! Ja, struntar honom. Jag har 5 cosplayer hittills och den första är Mirin. Från Kurochichoy. Och hon var min första cosplay någonsin. Vilket jag ångrar lite för jag gillar inte att cosplaya tjejer. Och hon är ganska tjejig. Jag sätter in en bild här också. Och sen så har jag en Edward cosplay. Från Fullmetal Alchemist. Och den här cosplayar på både Uppgon och Närkon. Och du kanske känner igen mig. Jag är ganska känd. Något. I alla fall. Och sen så cosplayar jag en till cosplay. Och det är Hikaru. Från Åra. Och då har jag en tvilling också. Så att vi cosplayar tillsammans. För vi tyckte att det var kul. Så att jag bild till där blir det. Och nu kommer min fågel och försöker hoppa på min fot. Men vi ignorerar honom. Ja, och så har jag cosplayat Hiccup också. Från Draktrönaren. Jag är lite lik honom nu det här året kände jag. Jag måste klippa mig väldigt långt. Och sen så har jag min Meluxia cosplay. Som är väldigt fin. För jag har gjort ett vapen till en och den tycker jag är bra här. Voila. Ja, och det är mina 5 cosplays. Jag har flera på G också, men jag tar dem senare. För spänningens skull. Ja, men i alla fall. Så det låter stöntigt. Men jag blev inspirerad till att börja blogga. För jag har följt lite bloggar. Jag tycker det är jättekul att kolla på. Så jag tänkte att, ja men det är kul. Jag kanske också borde testa. Fast det är så tråkig. Så jag visste inte vad jag skulle prata om. Allt jag gör är ju liksom cosplay. Det är det jag lever för. Så då tänkte jag, men då får jag prata om det. Kul. Mm. Men jag tror faktiskt det kan bli ganska bra. Men vi får väl se. Ja, det var väl alltid min introduktionsvideo. Så att ni vet vart ni har mig. Så jag har inte så mycket mer att säga till introduktionen. Så ja, hej då. Hoppas att ni kollar på mina klipp och tycker jag är skojig. Kanske vi ses på komment också. Tja!